Vilka möjligheter har arbetsgivaren med min tjänst vid en omorganisation? Ja, arbetsgivaren har många möjligheter med din tjänst vid en omorganisation. Det, man, man, kan väl säga, man kan säga så här att, att en, en grundläggande och otroligt stark princip inom svensk arbetsrätt är den så kallade arbetsledningsrätten. Eller företagsledningsrätten som kanske är ett, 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 bättre, eh, ett bättre begrepp när man pratar en en, en en omorganisation. Men den innebär kortfattat egentligen att det är enkom arbetsgivaren som avgör vilka arbetstillfällen som ska finnas och vilka villkor som ska gälla för de tjänsterna. Och man har som anställd inte någon eh, livslång rätt till eh, viss lön tjänstetitel, eh, villkor i övrigt eller så. Utan det är arbetsgivaren som avgör. Eh, däremot, har man ett avtal som gäller tills vidare, så, eh, alltså fast anställning helt enkelt, då gäller det naturligtvis åtminstone under ens avtalade eller lagenliga uppsägningstid. Arbetsgivaren kan inte från en dag till annan ändra villkor Nej. eller omplacera den anställde till en, till en ny tjänst. Om du inte går med på det såklart. Precis, finns det samtycke då, då är det ju eh, inga problem. Samtycke är viktigt. Samtycke är viktigt, det, så är det. Eh, och Finns inte sånt eh, samtycke, ja då har arbetsgivaren typiskt sett möjlighet att eh, säga upp anställningen. Mm. Eh, och, eh, utan att det finns några hinder då egentligen av, av eh, anställningsskyddslagen. Eller Sen finns det ju massa begränsningar i anställningsskyddslagen om vem det är som ska sägas upp och sådana saker. Så att Det där är ju också en mycket mer komplicerad fråga. Men man kan säga att grunden är att det finns inget skydd och få behålla sin anställning. Men det kan finnas hinder för arbetsgivaren att genomföra den här typen av förändring av ditt anställningsavtal. Och därför så är det väldigt, väldigt viktigt att vara med i någon form av fackförbund. Till exempel säljarnas. Ja, jag, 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 jag skulle i och för vilja uttrycka det snarare som att, att det finns ett skydd för en anställning. Ja. Men det, det är inte nödvändigtvis så att det finns ett skydd för en viss titel, eller för en viss Nej. lön, eller för vissa villkor. Eh, så tjänsten som man har kan upphöra, men det betyder inte att det nödvändigtvis är du som ska sägas upp i slutändan. Nej. För det finns en omplaceringsskyldighet och det finns turordningsregler och så vidare. Men eh, grunden är att, att arbetsgivaren avgör vilka arbetstillfällen som ska finnas. Ja.